Hej och välkommen på dagens visning. Idag befinner vi oss i Mill Palmeras som är ett mycket omtyckt ställe bland skandinaver. Bostaden som vi ska kika på ligger precis bakom oss här och direkt bakom bostaden också ligger ett väldigt fint, mysigt poolområde som tillhör. Vi kommer att kika på lägenheten och när vi är klara så ska vi också åka ner till stranden och vi tittar på den. Och det är ju Mill Palmeras stranden har ju blivit framröstad till en av Spaniens finaste badstränder. Så det får ni inte missa. Häng med! Och då befinner vi oss i bostaden och den är då disponerad på två sovrum, ett badrum och vardagsrum och kök som vi befinner oss i nu. Åt ena hållet badrum med toalett och dusch, förråd, master bedroom, på andra sidan ett gästsovrum. Och så har vi precis rakt utanför här sen en trevlig balkong inglasad. Ja, och då har vi tagit oss ner till Mill Palmeras-stranden som ligger en dryg kilometer ifrån bostaden. Och här finns förutom en helt fantastiskt fin sandstrand så finns det gott om restauranger här. Så här tillbringar det ledigt en hel dag utan problem. Så att är det någonting mer ni vill veta om den här bostaden så är ni jättevälkomna att höra av er till mig. Välkommen hem!